Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi äntligen öppna Glossybox adventskalender. Om ni inte vet vem jag är så heter jag Margareta och jag öppnar typ 100 skönhetsadventskalendrar. Jag har öppnat 70 hittills och jag hoppas att ni är taggade. Året runt så gör jag skönhetscontent, så det vore jättekul om du ville stanna kvar här. I den här videon så kommer ni också ha chansen att vinna en sån här. För jag var osäker på om jag skulle få en sån här kalender tidigt. Men idag så dök den här upp äntligen på min dörr. Egentligen utan att jag visste det. Jag har jobbat tillsammans med Glossybox tidigare, så de har ju min information. Men jag har varit lite osäker på om jag skulle få den. Men jag har alltså fått den. Så tack så jättemycket. Men jag har också beställt en i förköpet som jag hade tänkt att givetvis att öppna. Men nu kommer någon utav er att få chansen att vinna den kalendern. Så vill du vinna den här och allt innehåll i den här Glossybox adventskalender, så finns det tävlingsregler här i beskrivningsboxen under videon. Jag vill också säga det att den här brukar vara supertrevlig. Jag tycker att den brukar vara jättebra. Och den kostar, jag tror att jag har en kod med Glossybox, jag kommer förtydliga den här i bild. Men det är att ni får 30% på er första box. Och om ni är prenumerations, vad ska man säga, att ni prenumererar på boxarna, då får ni den här kalendern för 999 kronor. Annars så tror jag att det är 1300 kronor. Jag kommer förtydliga sånt här nere också. Den koden tjänar inte jag några pengar på, utan den är bara för er skull. Och vill ni stötta mig och min kanal så använder ni min reklamlänk som är här nedanför. Och det är ju helt enkelt en länk som jag tjänar lite pengar på om ni går vidare. Så jag tjänar ingenting på koden, det här är inte ett reklamsamarbete trots att jag har jobbat med Glossybox tidigare. Det här är bara simply we are opening it. Och ni har frågat om den här så dödens mycket. Så förtydliga hur det är. Jag tycker för det första att kalendern är fantastiskt vacker. Den är superfin, den är väldigt liknande förra året om jag inte missminner mig. Sen har den då den här söta, ni vet att det är små luckor med de olika. Här är ettan bland annat, jag kommer att kika lite på dem. Och sen så då ser det lite olika ut i den här. Så låt oss öppna Glossybox adventskalender 2021. Lucka nummer ett är här uppe. Så vi börjar helt enkelt med den. Glöm inte bort att tävla om den här kalendern, hörni. I lucka nummer ett så är det, nej, vad roligt. Den här tycker jag jättemycket om. Det här är The Professional Super Setter ifrån Benefit. Jag tycker jättemycket om Benefit och jag tycker jättemycket om den här setting sprayen. Det här är en, inte riktigt en, jo det är en travel size, det är 30 ml, det är alltså inte en fullstorlek. Fullstorleken är ungefär den här storleken, nu är det här Urban Decay, men så. Så det här är en riktigt bra storlek och den här kostar typ 400 spänn i fullstorlek, så jättekul. Och jag älskar ju Benefit, så det var en jättekul första lilla låda. Det känns dock som att min är lite, den är lite tom, inte så, jag måste nästan titta. Nej, den är full, det är bara jag som tyckte att den skakade runt lite för mycket. Jag älskar den här i alla fall, jag har den i fullstorlek. Nu ska vi leta efter lucka nummer två. Här är 3 och 4. Och när man ska sätta den åt det här hållet så det är lite lättare att öppna den. Det här är ju givetvis inget jobbigt när ni öppnar kalendern, när ni bara letar efter en lucka om dagen. Det är när jag sitter här och härjar. Tube är här nere på nedersta lagret. Oh! På lucka 24 antar jag att det är, eller 25, jag vet inte hur många det är den här. Så är den stor under, det är säkert en palett. Oh! I lucka nummer två. Åh, oh, det här är en palett. Nu ska vi se här, jag vill inte ha ut alla de här små korvarna. Åh, oh! Nej! Okej, okay. Ifrån Wonder Beauty, som är ett ganska lux märke. Nu ska vi se, jag ska ha en liten sax. Så är det deras Trip for Two Blush och Bronzer Duo. Oj vad fin, på min hudton, fenomenalt jävla fin. Den här kommer jag 100% att spara. Med det sagt, den här är väldigt väldigt ljus. Om man är mycket mörkare än mig så kommer det inte att bli fantastiskt. Men jättekul för mig och min hudton, men inte så kul för andra människor med andra hudtoner. Men verkligen jättefin. De ser ut att ha lyster i sig men inte glitter liksom. Okej, okay, den här kalendern börjar ju bra. Här har vi lucka nummer 3. Nej, var inte du 3? Nej, jag ska bara. Här är lucka nummer 3 och där har vi ett nail polish. Jag ska som sagt stänga de här ordentligt, de här små lådorna, för att jag orkar inte med de korvarna överallt. Det här är i alla fall ett Nailberry lipstift. Nu du. Nail lacquer. Naglack. Oxygenated nail lacquer. Jättefin färg. Strawberry jam är färgen. Jag älskar att det är en annan färg än en riktig illröd.
super nice. 4 har vi också här. Det här har ju börjat riktigt bra i alla fall. 3 luckor. Jag gillar alla 3. I lucka nummer 4 så har vi fått en Molton & Brown. I lucka nummer 4 så har vi fått en Orange och Bergamot Bath och Shower ifrån Molton & Brown. I don't like that one. Jag visste att jag inte gillade den. Jag är inte så big fan. Jag gillar citrusdofter, men just apelsin är inte en favorit. Jag gillar mer lime, citron och så. Och bergamot är ju inte min favorit. Fast jag har insett att nästan alla mina favoritparfymer har bergamot som en not. Så att jag tror att det är en väldigt kompletterande not som jag egentligen tycker om, bara att jag fått lite fel feeling av typ såna här typer av produkter. That's cool. Det var i alla fall 4. Låt oss leta efter nummer 5 har vi här längst ner, och som ni ser är det en 24 är under, och den är en jättestor palett. Det måste vara en palett. Det måste vara en jättestor låda givetvis, men det måste vara en palett i den. Sen har vi fått ett verktyg i lucka nummer 5. Och kom igen. Och det här är ifrån Spa to You. Och det är en sån här med jättemjukt huvud och en masser, eller vad heter det, en exfoliering på andra sidan. Jag vet att det är jättemånga som tycker om den här typen av produkt. Jag använder hellre min Foreo eller så, men jag tycker att det här är en rolig grej, och det är också kul med ett verktyg av lite högre kvalitet i en sån här. I like it. Jag har ställt lite kartonger här. They will live on the floor. Ni vet det vid det här laget. Var det där 5 eller? Jag måste veta vad jag letar efter. 6. Jag gillar inte, det här har jag gnällt om också gärna. Jag hatar när de blandar 6, alltså bokstäver och siffror, för jag vet inte vad jag ska leta efter. Superprovocerande. I lucka nummer 6 så är det en sminkprodukt tror jag. Oh! Okej, ifrån Fix & Rouge så har vi fått deras Satin Soft Blurring Primer och Finishing Fix Ultra Prime. Och jag älskar primers. Det här är dock en nermattande primer som dock ska ge en satin finish och återfukta huden samtidigt. Superkul med en full size primer. Det är en sån här sminkprodukt som är jättebra, för det har ju ingenting med hudtonen att göra. I love that one. Sen har vi en jättestor kartong som är 7. Den är dock inte så tung. Åh, okej. Ifrån Mud Masky. Och det här är ett märke som jag också pratat om i ganska mycket kalendervideor. Det här är deras Mineral Infused Double Cleansing Mask. Den är Deep Cleaning, Pore Refining, Restoring, Nourishing, Hydrating. Och jag gillar verkligen förpackningarna på de här. Jag har, tar också bort smink, man kan använda den som en... Nej okej, okay. Nej, jag bara skojar. Först ska man ta bort smink, tvätta ansiktet. Sen ska man ta en small amount of the cleansing mask on your face. Och sen ska man massera in. The mud melts into your skin. Och sen så ska man låta den sitta en stund medan jag tvättar tänderna. Jag borstar tänderna. Superkul! Jag har testat en del hårmasker och sånt från det här märket som jag tycker jättemycket om. Det står också att det är fragrance free och pH-balanserad för sensitive skin. Vilket jag tycker låter jättebra. Perfekt grej också att det inte är någonting för rivigt. Så att man exkluderar massa människor. Superkul! Och en full size! It's looking good. 8. Nu är det inte så många kvar i den här. Nu ska vi se, jag ska bara ställa de här framför mig så länge. Så jag ska vända på den här igen. Så att jag får lite mer utrymme. I lucka nummer 8 i alla fall. Så är det. Ah, vi har en full size makeup grej igen. Det här är från märket Real Her. Och det här är en I Am Strong Define Eyebrow Pencil. Jag älskar inte att få ögonbrynsprodukter. Åh, den här är jävla snygg alltså. I kalendrar. Älskar den här typen av borste på den. För att det är också en sån här färgval. Det här ser ut också som en ganska mörk taupe. Alltså en kall, medium, brun. Och det funkar väl på många, men absolut inte alla. Men på mina bryn skulle jag säkert komma undan med det. Så jag är ändå inte arg över det. Det är ju en fullstorlek ändå. Jag ställde ju några här, de kan jag ju bara lägga i här någonstans. Sedan är det 9, den har jag här uppe på toppen. Och i lucka nummer 9 så har vi, oho! Som fancy, en 15 ml ifrån Dr. Babour. Det är ju ett ganska lyxigt märke och det är deras Hyaluron Cream. Det här skulle jag säga är en superåterfuktande kräm som är medium fet, den har peptider, den har hyaluronic acid. Super nice, vi har fått den i andra kalendrar och jag har faktiskt ställt den i mitt badrum som jag redan har börjat testa, så det här tycker jag jättemycket om. Och 15 ml är ju guld värt. Om ni inte visste det så har jag ju öppnat 70 kalendrar vid det här laget i år. 10. Och det betyder att jag redan fått väldigt, väldigt mycket kalendrar.
såklart, eller fått väldigt mycket grejer att testa. Och jag sparar ju nästan ingenting, utan jag skänker eller säljer. Och tidigare år har jag både skänkt produkter och skänkt pengar från att jag har sålt innehållet i kalendrarna. Oavsett, och jag har inte bestämt hur jag ska göra i år, men oavsett så är det väldigt mycket produkter liksom här hemma. Det är väldigt roligt, men det är också väldigt stressande att ha det. Ifrån i lucka nummer 10. Nu ska vi se här. Den här är jättebra hittills. För 999 kronor om man är medlem, eller 1299 tror jag det är om man inte är medlem, så är det väldigt mycket fullstorlekar och en väldigt rolig mix. I lucka nummer 10 så har vi i alla fall fått ett lipgloss, och det är från Steve Laurent. Och jag hoppas att det inte är rött. Jag vet att jag har fått det tidigare. Snälla, inte rött. Nej, åh, vilken fin färg. Jättefin. Det är som en lite mörkare rosa. Den heter Champagne med champagneglitter i. Jättefint. De här är faktiskt jättetrevliga. Det röda lipglosset som vi har fått tidigare år, det har jag faktiskt använt en hel del, för att jag tycker det är så sexigt med en glossy röd läpp. Jättekul. Så bra blandning hittills. Och så eleven. Så rolig blandning och bra storlekar hittills. I luckan nummer 11. Nej. Så är det, jag ska stoppa i de här igen innan de fluktar. En av mina ultimata favoritprodukter hittills är Pixies Glow Tonic. Och det här är en jättebra storlek, det är inte en full storlek, men 100 ml, den här kommer ni jättelångt på. Älskar Pixies Glow Tonic, alltså jag tycker att det är en fantastisk produkt. Det är en milt exfolierande, eller inte jättemild, men det är en exfolierande, ett exfolierande ansiktsvatten som du sveper på ditt ansikte. Efter att du har tvättat det och innan du går in med serum. Och det är jättebra, exfoliera, man får en jättefin lyster. Jag älskar de här. Alltså om ni har tittat på mina MTS på min kanal, vilket det kommer en ny alldeles snart, då vet ni att jag älskar den här, för den är typ alltid med. Nu använder jag lite starkare grejer ska jag säga dock. Jag ska bara flytta 13 här. Det är snart dags för den. Var det inte 12 snart eller? 21, den måste vara den här sista. Jo då, 12an är här, den är jättestor. Jag är ju blind tydligen. Tydligen. I lucka nummer 12 så är det en sheet mask. Och det är ifrån Vitamaskes. Vitamaskes, deras Juju Green Tea Soothing och Hydrating Mask. De har verkligen valt såna här typer av produkter som funkar för väldigt många människor. Och det tycker jag om, för så är det inte alltid. Ibland kan de vara väldigt så här fokuserade på mot oljig hud eller torr hud och så. Men det är i alla fall en soothing och hydrating. Jag har inte testat det här märket, men jag älskar ju sheet masks. Så det skulle bli jättekul att testa. 13 hade vi ju här då. I lucka nummer 13 så är det någonting. Ifrån Daily Concepts så har vi fått den Daily Hammam Mitt Lifestyle Size. Det här är alltså en skrubbande handske. Man stoppar in handen så här och skrubbar huden. Inte favorit hos mig, jag har lite för känslig kroppshud. Vet, jag har HP, alltså jag kan inte uttala det. Jag vill alltid säga klitoris, pilaris, men så heter det ju inte. Kellatoris tror jag, pilaris, alltså att man har prickar över hela, jag vaccinerade mig igår inför resan utomlands och vad ont jag har i min arm. Det är när man har prickar och struktur över hela. Så jättekul ändå, alltså det är ändå en typ av produkt som jag tror att många tycker om. Jag är jätteimponerad. Nej! Boo! No! Den stora lådan åkte åt fanders. Nu ska vi se, 16 är här. Nu ska jag veta vilka jag inte har öppnat. Åh nej. Katastrof. Jag får se på golvet sen vad jag har missat. Här var 16 i alla fall. Jag tror inte att det var så jättemånga mer i botten. Det var väl bara en tidsfråga. Puh. Jag vet inte ens vad det där var för någonting. Var det 12 eller 13 va? 13 var det. Då är det dags för 14. Jag älskar att jag brukar tappa saker, men kanske inte hela kartongen. Åh nej! Det här vet ni också att jag hatar att få. Vi har inte ens fått fullstorleken. Det här är Deep Sleep Pillow Spray från This Works. Det här är en sån här typisk jävla lavender och örtspray som man ska dofta för att man ska sova gott och bla bla bla. Och jag får bara migrän och tycker inte alls om det. I don't like it. It's fine. Man kan inte älska allting. Jag är väldigt imponerad hittills utav den här kalendern, så jag får väl vara glad. 15 är här. I lucka nummer 15. Nej! Okej! Okay. Det här är Zoeva, deras Infinite Potential Mascara Full Volume i Black. Jag älskar Zoeva. Och det här är en full storlek mascara. I'm keeping it. You can't have it. Så himla taggad. Jag älskar också att det är en svart. Jag tror att de flesta av oss använder en svart mascara. Gud, nu blir jag jätteglad. Volumizing mascara är ju också mina favoriter.
Åh, fullstorlek mascara. Det är mycket fullstorlekar i den här måste jag säga. Var det 15? 16 var väl här i botten, det var väl den jag slängde åt Fanders då. 16, där har vi en penna av något slag. En eyeliner kanske, jag ska se här om jag bara kan få upp den. Ja, ifrån Ico så har vi fått deras liquid eyeliner i black, black magic. Och det är ju en fullstorlek eyeliner. Och jag har testat mycket från Ico, eller jag vet inte om man säger så. Det är I, alltså som Ico, så jag antar det. Men superkul, det är en fullstorlek på mascara, eller på eyeliner. Vilket är really nicely. Oh, such a nice mix. I lucka nummer 17 så har vi fått en hårborste. Som sitter ihop med de här. Den har bara kommit som den är. Inget märke, ingenting, men... ja, it's a hairbrush. Jag vet inte vad jag ska säga. Det gör väl inte så mycket att det är en hårborste liksom. Jag älskar hårborste. Det här är typ som en tangle teaser. Nej! Kolla här. Mitt hår släpptes ur min, den här tofsen. Det här är inte bra, för nu betyder det att jag måste göra om mitt hår till nästa video. Och det gör mig faktiskt ganska upprörd. Jag ska se här ifall jag kan få tag i en klämma. Eller en borste. Nej, det kan jag inte. Vi får väl se mig så här då, när jag gör så här. Nu ska vi se här om jag kan snurra ihop det här. Nu får ni se mig rädda. Ni får se mig här lite galen med en liten snod så att jag slipper sortera om mitt hår. När jag har lockat det. Åh, så fint. Jag låter den sitta där, helt enkelt. Nu vet inte jag alls vad vi var på för lucka för att jag blev så distraherad. Kan det ha varit 17? Då är det dags för 18. Och i nummer 18 så är det Elemis Pro Collagen Energizing Marine Cleanser. Alltså jag tycker ju jättemycket om Elemis och har testat väldigt mycket från Elemis. Och det här är en väldigt trevlig energizing cleanser. Alltså den är trevlig, det är en gel cleanser. Den är härlig, den rengör huden liksom. 30 ml är en ganska bra storlek. Det var 18, var vi överens om. Då är det dags för 19. Oh, det här är ett löspuder eller? Det här är från Seol and Clean, eller Seol Clean, jag vet inte fan, jag ber om ursäkt. Designed and formulated in South Korea, så det är säkert ett asiatiskt märke. Och det är Probiotics Loose Mineral Powder, och det ser ut som ett setting, gud vad roligt. Det här ser ut som ett setting powder och det står att den är i translucent. Jättekul grej, gud det är jättemycket smink i den här kalendern. Det tror jag jättemånga av er kommer att gilla faktiskt. 20. I lucka nummer 20 så har jag Avant, deras 8 hour retexturizing och antioxidizing hyaluronic facial serum. Och Avant är ju som sagt ett jättedyrt märke, det här pratar jag om varje år. Avant brukar vara med både den här, Look Fantastic och många andra kalendrar. Och det är ett dyrt, härligt märke som jag vet att många tycker om. Och jättekul med ett serum, speciellt ett som är så här återfuktande, jobbar med textur. Jag antar att det är lite niacinamid och så i den, när det är retexturizing. That's fine. Och sen har vi en stor, nu ska vi se här. Jag tar ut 22 där också. Och så stoppar jag in den här igen. Så att jag slipper den. Och så slänger vi ut den här på golvet. Jag vet inte varför jag har stoppat den där. Det här är i alla fall lucka nummer 21. Och där har vi... oh! Från Grace och Stella så har vi fått deras foot mask. Och det här är en sån mask antar jag. Som man tar på sig, alltså ett par som man tar på sig som en strumpa. Och sen låter man det sitta. Sen sköljer man av fötterna och efter några veckor eller dagar, jag vet inte riktigt, så kan man pila bort all död hud på fötterna. Superkul tycker jag. Fredrik älskar att göra såna. Och jag älskar att pila bort död hud, så att jag är inte heller a stranger for these. I like them. Jag har inte testat de här från Grace och Stella. Sen har vi då lucka nummer 22. Och i lucka nummer 2 så har vi ett läppstift från Ella Maska. Och det är Ella Maskas Anti-Matter Lipstick i Bang. Det är väl det röda tror jag. Jag har den här i fullstorlek tror jag. Jag älskar Ella Maskas Anti-Matter Lipstick. De är jättehärliga. De är väldigt, väldigt matta. Nej, Bang är nude. Då var det inte den jag tänkte att det var. De är väldigt, väldigt matta men inte ett dugg uttorkande. För att vara matta. Så det var ju roligt. Och den här, jag kan ha den här också. Jag har köpt ganska många fullstorlek Ella Maska läppstift genom tiderna. Men jag är lite osäker, känner inte riktigt igen färgen. Men roligt. Och sen har vi 23. Det är näst sista luckan då. I lucka nummer 23 så har vi James Reed Gradual Tan Sleeping Mask med retinol. Den här har jag pratat om innan och det här är för mig
många frågetecken. Retinol är exfolierande, det ska vara en sleeping mask, så jag antar att den är återfuktande. Och den har brun retinol i sig. Otroligt många frågetecken. Men härligt, 25 ml. Jag använder inte direkt bus. So it's not for me, men ändå. Nu äntligen i lucka nummer, jag ska bara sätta i den här kartongen så jag inte river ner igen. I lucka nummer 24, det här måste ju vara en palett. Alltså det är en palett. Frågan är vad det är för palett i lucka. Åh! Oh! Oj! Det är nattsida-kommen ifrån Seate. Så vi fått deras I am a woman, what's your superpower? Det är i för sig inte världens big fan av att man kapitaliserar på kvinnor, men oj, jag slängde ut den där. Okej, måtte du vara fin. Oj, du är jättefin. Väldigt neutral, inte chockad, men I like this one. Den här är jättefin. Vi har lite brons, vi har lite mer rosa, brunt, vi har lite inte världens största mix, men så himla himla fin. Och fullstorlek. Alltså slängde ut den här. Nu ska vi se här. Åh, på insidan så står det information om massa kvinnor som har gjort stora saker för våran journey. Och jag är som sagt inte världens biggest fan av att man kapitaliserar på att kvinnor är så här superpower, bla bla bla. Utan om man inte skänker typ pengar till organisationer och så, det vet jag inte, det kanske de gör. Men så himla roligt, den var jättefin. A stunning range of 24 complementary eyeshadows. I like it. Det här är en jättebra adventskalender. Om ni har köpt den här, congratulations. Om ni inte har gjort det nu när innehållet är spoilat, så är jag övertygad om att den här kommer sälja slut quickly, alltså, för det här är en jättetrevlig. Mycket fullstorlek i smink. Vi har brynpenna, eyeliner, blush. Vi har puder, mascara, lipgloss, nagellack, ögonskuggspalett, primer. Allt i fullstorlek. Och det tycker jag är käckt. Så jag hoppas att ni gillade den här adventskalenderöppningen. Nu ska jag gå och fixa mitt hår och öppna ytterligare en kalender. Glöm inte bort att ni kan tävla om den här nedanför i beskrivningen. Glöm inte bort att prenumerera, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!